Hej, idag ska vi gå igenom några ekonomitermer. Lönsamhet berättar om hur bra företagen kan betala kostnader med inkomster på ett kort tidsintervall och på långtidsintervall betala vinstutdelningen till delägarna. Och det kan räknas så här. Likviditet mäter hur beredd företagen är att betala. Och det kan räknas så här. Soliditet mäter relationen mellan eget och främmande kapital i företaget. Och det kan räknas så här. Tack för intresset.